Välkommen till Migrationsverkets serviceställe. Din tid är alldeles strax. Ditt namn ropas upp när det är din tur att komma fram till servicedisken. Vi går igenom tillsammans vad som händer vid servicedisken när du ansöker om uppehållstillstånd. Det är viktigt att du har allt som behövs med dig. Först ska du visa upp ditt pass så att din identitet kan fastställas. Sedan ska du visa upp ditt passfoto eller en elektronisk bildkod som du fick från en fotoaffär. Visa upp också bilagorna till din ansökan i original. Om du lämnar in en pappersansökan, visa upp även ansökningsblanketten som du har fyllt i på förhand och kopior av ditt pass och kopior av bilagorna till ansökan. Tjänstepersonen går igenom dina handlingar och ser till att du har alla bilagor som krävs. Du får originalbilagorna tillbaka. Ibland upptäcker man vid servicestället att något saknas från din ansökan. Då ska du komplettera din ansökan inom en viss tid. Om någon bilaga saknas, fördröjs handläggningen av din ansökan. Sedan ska du lämna dina fingeravtryck och skriva din namnteckning. Tjänstepersonen ber dig sätta fingrarna på en elektronisk apparat och skriva din namnteckning på en elektronisk platta med en särskild penna. Om du ännu inte har betalat för ansökan, ska du betala den nu. Du kan betala kontant eller med kort. Behandlingen av ansökan kan inte börja förrän du har betalat behandlingsavgiften. Därför är det viktigt att du tar med dig ditt bank- eller kreditkort eller pengar till servicestället, om du ännu inte har betalat för din ansökan. Din ansökan har nu tagits emot. I slutet av ditt besök får du ett intyg om att du har ansökt om uppehållstillstånd. Allt gick bra, vad fint. Sedan ställs din ansökan i en behandlingskö vid Migrationsverket. Migrationsverket kontaktar dig om ytterligare uppgifter behövs för din ansökan. När beslutet är färdigt får du ett meddelande. Tack för ditt besök vid Migrationsverket.